Gången börjar ju idag och vi ska hälsa några av våra gäster välkomna här, bland annat Ahmed Alhadi som bevittnade stora delar av händelseförloppet på Drottninggatan förra året. Välkommen också Johanna Björkman, advokat och DNA-expert, och vår egen Hasse Aro som är kriminalkommentator. Vi börjar med dig Ahmed, du var alltså på plats när den här lastbilen skenade på Drottninggatan. Vad var din första tanke? Jo, när jag såg lastbilen jag tänkte direkt att det var en terrorattack. Du tänkte det direkt? Ja. Hur kom det sig att du tänkte det? För att på grund av vad som hände i Tyskland och Frankrike. Mm. Så det var samma sak. Så jag har någon bild. Som jag körde där varje dag så jag är försiktig och tänker på den här grejen alltid. Mm. Så. Och vad gjorde du när du insåg att det här är en lastbil, det är människor som far illa, människor som dör. Vad kan jag göra och vad gjorde du för någonting? Jo, när jag har märkt lastbilen på spegeln så det var mycket folk framför bilen. Och så jag kastade mig direkt på tutan att varna människor som var framför bilen, min bil. Så, och samtidigt jag kollar på spegeln, vad ska hända med lastbilen? För att han var på vänster sida och min arbetsbil var på höger sida. Det var bara mellan cirka 3-5 sekunder bara. Det var jättekort tid. Så. Sen han började svänga på min sida. Sen efter det jag var redo på för en kollision. Så jag spände mig hårt på ratten så tills han krockade bilen. Så men efter det visste jag att det var inte lastbilen, han kastade det krockan på bilen så. Ja, det var en kruka som kom och flög på din bil som han stötte i. Ja, det var mellan lastbilen. Men du varnade människor genom att tuta? Ja, det här jag hade gjort. Mm. Det var ju så på Drottninggatan, det gick ju massa människor med hörlurar, kanske lyssnade på precis, musik. Precis, så därför jag tänkte på... Jo, och det är flera som har sagt det när vi förstått att du räddade faktiskt människoliv den här dagen. Du räddade liv genom att tuta. Hur känns det idag? Det känns bra. Att jag är glad och känner mig stolt att vad jag har gjort. Hasse, den här rättegången väntas ju bli den största i sitt slag. Om du ska försöka beskriva den här rättegången som vi ju tack och lov inte har behövt uppleva någonting liknande tidigare. Alltså, rättegångar är ju lite speciella därför att det är en sån kylig och kall tillställning. Man sitter där, man radar upp fakta, man läser noggrant människor som har skadats, som har dött och så vidare. Men det är en tillställning där känslor helst inte får vara med. Så att det blir en bjärt kontrast till vad man pratar om och det som faktiskt har hänt. Mm. Så sitter man där nu och försöker liksom på ett byråkratiskt och kyligt sätt gå igenom steg för steg för att få en bild av exakt vad som händer. Du funderar på Johanna, han har ju erkänt det här dådet. Mm. Är det så viktigt egentligen då, resten av det som händer, att det ska ta så lång tid, att allt ska gå så här minutiöst tillväga? Ja, det är ju precis lika viktigt i det här fallet som i alla fall, att kunna utröna att det faktiskt är det som har hänt, det som åklagaren påstår. Och det innebär att, ska vi vara väldigt krassa, så vet vi idag egentligen inte vad han har för inställning förrän han har presenterat den idag vid huvudförhandlingen. Akilov själv kan ju förändra sin historia, han kan ta tillbaka ett erkännande, och vad som än händer i den delen så måste åklagarens bevisning hålla för alla de här scenarierna. Så det handlar om att helt enkelt utröna att det inte har varit en olyckshändelse, att det inte finns andra alternativa händelseförlopp. Så det är jätteviktigt att gå igenom varje detalj. Vi har ju utsända på plats vid Stockholms tingsrätt, och det nästan alla pratar om, det är säkerhetspådraget kring den här rättegången. Finns det, vad du vet, Hasse, någon hotbild? Jag tror att den hotbild som finns är i sådana fall mot honom. Jag tror att de som är där för att följa rättegången eller målsägande, de är trygga. Och det är de för att det är så stort säkerhetspådrag. Och jag tror inte att det där är ett särskilt utsatt mål för någon terrorattack, det tror jag inte, på grund av säkerhetspådraget. Men det finns ju en hotbild mot honom. Mm.
Finns det en del frågetecken då kvar att räta ut? Jag tänker till exempel på att han säger att han har utfört attacken på order från IS. Men IS, de har ju aldrig tagit på sig det. Ja, den största utmaningen för åklagaren, det är ju att faktiskt kunna styrka att det är ett terrorbrott. Vi vet ju, och skulle nu det här hålla då, det vill säga det erkännandet och den bevisning som finns, så är det ju fråga om ett antal mord dessvärre och ett antal försök till mord. Det ligger isolerat naturligtvis, och det ska man testa enligt vanliga regler. Men om det är ett terrorbrott, det vill säga avsikten, det som Akilov själv har gjort, det måste åklagaren även kunna styrka, både subjektivt, att det var det som Akilov tänkte, oavsett egentligen vad han själv säger, men också då att det objektivt har blivit en sån verkan, det vill säga att det blev en sån allvarlig påfrestan och påverkan på det svenska samhället att vi kan kalla det terrorbrott, för rubriceringen ska sparas till de absolut allvarligaste brotten. Ja, men det, förlåt. Ja, jag tror också att han, det vi har läst från förhör och sådär, han ville ju dö i den här attacken. Mm. Han ville bli martyr. Mm. Så blev det inte. IS har inte tagit på sig det här, tagit ansvar för det här. Så för hans del så tror jag att den här rättegången blir hans sätt att för sina eventuella uppdragsgivare förklara. Mm. Att få den här martyrstatusen, det tror jag är hans mål med den här rättegången. Det är därför han har varit så öppen, tror jag, i förhören med syftet med det här. Att det var ett terrordåd, att han skulle döda så många som möjligt. Men kan det bli så att han också pekar ut, han har ju haft kontakt med personer som erkänner sig till IS. Kan det vara så att han i det här läget ger polisen mer ledtrådar kring vilka de är och var de finns någonstans? Jag är inte ens säker på att han vet var de finns och vilka de är. Han har pratat med folk som haft pseudonymer, de har haft andra namn, så jag är inte alls säker på att han kan peka ut mer än vad han har gjort. Ahmed, kommer du att vittna i den här rättegången? Ja, jag ska. Mm. Känner du någon rädsla eller osäkerhet inför ditt vittnesmål? Nej. Mm. Hur skulle du säga att hela den här händelsen, hur har det påverkat dig som person? Det påverkar inte mig på något sätt, nej. Det var inga konstigheter, ingenting. Jag levde livet som vanligt. Ingenting konstigt, nej. Skönt, får man ändå säga. Ja. Mm. Stort tack för att du både kom hit och berättade vad du har gjort, men framförallt för att du gjorde det du gjorde. Jag tror att det är många som känner tacksamhet. Tack. Och ni kommer att fortsätta bevaka rättegången för vår räkning, Hassar, och du kommer att vara kvar här hos oss på Nyhetsmorgon. Ja. För ytterligare kommentarer. Rättegången sätter igång 9 skulle jag tro. Klockan 9. Ja. 9:15 kommer rättegången sätta igång, och med det så byter vi ämne. Mm.